och säger hallå till juryordförande Nicola Caligiore. Ciao Nicola. Buonasera Sverige. Good evening. The Italian jury is very happy to be back in Melody Festival, and I see that Christer Björkman wants to make competition very tough this year in Copenhagen. So many powerful act. Well yeah. Done. Bravo. Sweden rules, you know. Well, yeah. May we have your points, please? Sure. One point to song number 7. En poäng till To the End. 2 points to song number 6. 2 poäng till Survivor. 4 points to song number 4. 4 poäng till Yes We Can. 6 points to song number 2. 6 poäng till Songbird. 8 points to song number 8. 8 poäng till Undo. 10 points to song number 3. 10 poäng till Blame It on the Disco. And let me tell you that the Italian jury also hopes to make money doing nothing. So 12 point goes to Ace Wilder. Första 12 går till Ace Wilder och hennes Busy Doing Nothing från Italien. Tack! Grattis till Ace. Arrivederci Italia. Nu åker vi vidare till Tyskland. Guten Abend, Thorsten Amarell. Guten Abend, Sverige. Thank you for inviting Germany once again, being part of your international jury. And thank you to all the artists for this great show. Bitte, Thorsten. Thorsten, ich will für Arsenal, die Mesut Özil spielt und Per Mertesacker. Oh, good to know that you're a great fan of Mesut Özil. But aren't we, honestly, all fans of Mesut in a certain way? Here are the results of the German jury. 1 point goes to song number 4. The lovely picture of Mesut. Sorry, Thorsten. 1 point goes to M. Poeng go till Yes We Can. 2 points go to song number 9. 2 poäng går till Efter Solsken. 4 points go to song number 2. 4 poäng går till Songbird. 6 points go to song number 6. 6 poäng går till Survivor. 8 points and no need to cry at the discotheque go to song number 3. 8 poäng, inget gråtande på diskoteket, går till Blame It on the Disco. And 10 points from the German jury for a great ballad go to song number 8. Och 10 poäng till en mycket fin ballad till Undo med Sanna Nilsson. And finally, 12 points from Germany for a song which we are very thrilled that you don't have to speak Swedish or understand Swedish, but you get the story and it's heartbreaking. 12 points for a great song for song number 5. Och tyskarna gillar Linus Svenning för de ger sin 12 till Bröder. Vi säger tack till Torsten, till tyska juryn och till den där killen i kalsongen som jag fortfarande inte fattar vem det är. Mesut Özil. Mesut, whatever. Nu ska vi till Israel som har vunnit hela 3 gånger. Vi säger shalom Mr. Alon Amir. Shalom, god kväll Sverige. Thank you for including Israel again in the Melody Festival and congratulations Christer and the whole crew of SVT and of course the singer and the songwriters. Now before we get to the points, I was asked by the Israeli jury to acknowledge one song that didn't make into the final but we all thought was brilliant, and that Echo by Outrigger. Brilliant song. Yes. But we're here to celebrate the songs that didn't make it to the final, so I have in my hands the results of the Israeli jury. 1 point to song number 1. 1 poäng till Natural. 2 points to song number 5. 2 poäng till Bröder. 4 points to song number 7. 4 poäng till To the End. 6 points to the always number 1 Helena Paparizou, song number 6. 6 poäng till Helena Paparizou. 8 points to song number 3. 8 poäng till Blame It on the Disco. 10 points to the beautiful and talented Sanna Nilsson, song number 8. 10 poäng till Sanna Nilsson och Undo. Och 12 poäng från Israel går till Ace Wilder, song number 10. En till 12 för Ace Wilder från Israel. Grattis, vi säger tack.
och tittar på resultattavlan. Där ser vi att på tredje plats ligger Busy Doing Nothing, Ace, med 24 poäng. Blame It on the Disco, Alcazar, har 26 poäng och ligger på andra plats. Och Sanna Lisan ligger högst upp med 28 poäng och sin melodi Undo. Vi ska till Frankrike och i år, precis som de senaste åren, heter ordförande Monsieur Bruno Berberet. Bonsoir, je m'appelle Nour. Hey, hello Nour, Cookwell Sweden. Bonjour, comment ça va? Comme si, comme ça? Baguette. I will pas... Tour Eiffel. Oh, behind me, it's the Tour Eiffel, okay. You're a great lady also. Thank you. I would like to pay tribute to Swedish Eurovision legend just after ABBA. It's the prince of the Melody Festival, Mr. Christer Björkman. A big applause for him. He does a great job for Eurovision Song Contest. So let's go to the French result. Thank you. 1 point goes to the song number 2. 1 poäng till Songbird. 2 points go to the song number 7. 2 poäng till To The End. 4 points go to the song number 6. 4 poäng till Survivor. Hello, Elena. 6 points go to the song number 5. 6 poäng till Bröder. 8 points go to the song number 10. 8 poäng till Busy Doing Nothing. 10 points from the French jury go to the song number 8. 10 poäng till Sanna Nilsson och Undo. And maybe Europe is going to dance disco this year because 12 points is going to Alcazar. I Frankrike älskar de Alcazar med Blame It on the Disco. Grattis. Vi säger tack till Bruno. Och från Frankrike tar vi oss till Nederländerna och programledare för holländska antikrundan som heter Mr. Kees van der Broeft. Good evening. Goedenavond, Noor. Hello. Hello. Bedankt voor een fantastische show. Thank you. Noor, je ziet er uit als een tulp van Goldekaas. You look like a tulip covered in Gouda cheese. Thank you, Mr. Kees. Han säger att jag ser ut som en tulpan dränkt i ost. Jag tror att de uttrycker sina känslor med ost i Holland. May we have your points, please? Certainly. Here are the votes from the Dutch jury. 1 point to song number 5. 1 poäng till Bröder. 2 points. To song number 6. 2 poäng till Survivor. 4 points to song number 8. 4 poäng till Undo. What is so funny? Nothing. I saw a rabbit. Okay. Rabbits are funny. Yes. Yes. 6 points to song number 3. 6 poäng till Blame It on the Disco. 8 points to song number 9. 8 poäng till Efter Solsken. 10 points for song number 2. 10 poäng till Songbird. And 12 points, 12 punten for song number 10. 12 poäng går till Ace Wilder med Busy Doing Nothing. Från Nederländerna tar vi oss till Malta och juryordförande Anna Dalli. Good evening. Good evening. Congratulations for a great show. Thank you. These are the votes from Malta. 1 point to song number 10. 1 poäng till Busy Doing Nothing. 2 points to song number 1. 2 points, 2 poäng till song number 1, Natural. 4 points to song number 7. 4 poäng till To The End. 6 points to song number 3. 6 poäng till Blame It On The Disco. 8 points to song number 4. 8 poäng till Yes We Can. 10 points to song number 8. 10 poäng till Undo. And finally 12 points to song number 6.
12 poäng går till Survivor och Helena Paparizou. Vi tackar Maltas jury och vi ska vända oss österut till Ryssland. Good evening, jury Aksyuta. Did I say right? Good afternoon, Sverige. Good afternoon. Добрый вечер. Thank you for the great show. Thank so, you. The results of the Russian jury. 1 point goes to song number 6. 1 poäng går till Survivor. 2 points go to song number 2. 2 poäng går till Songbird. 4 points go to song number 4. 4 poäng till Yes We Can. 6 points go to song number 7. 6 poäng till To The End. 8 points go to song number 8. 8 poäng till Undo. 10 points go to song number 5. 10 poäng till Bröder. And 12 points go to song number 10. 12 går till Ace Wilder och hennes Busy Doing Nothing. Det här var ju Aces fjärde 12 av de internationella jurygrupperna. Fantastiskt. Det är 7 av 11 länder som har röstat nu och vi ska titta på ställningen där. 50 poäng ligger Alcazar på tredje plats med Blame It On The Disco. Och 7 poäng mer har Busy Doing Nothing och Ace med sina 57 poäng. På första plats ligger Sanna än så länge med 60 poäng för sin melodi Undo. Mycket, mycket spännande just nu alltså, Sanna Nilsen i ledningen. Men det går fortfarande att påverka resultatet. Ring in på din favorit, slussarna är öppna hela kvällen. Vi ska till Storbritannien och ett kärt återseende. Good evening, Mr. Simon Proctor. Good evening, Stephen Gockbert, Stockholm. The UK jury have been hard at work today. You sound like you come from Ireland. Northern Ireland, yes, absolutely. I'm brilliant. Delighted to bring you their points. Brilliant. We start with 1 point to song number 5. En poäng ger Storbritannien till Bröder. 2 points to song 2. 2 poäng går till Songbird. 4 points to song 6. 4 poäng går till Helena Paparizou och Survivor. 6 points to Undo, song 8. 6 poäng för Undo. 8 points to song 4. 8 poäng för Yes We Can. 10 points to song number 10. 10 poäng till Ace och Busy Doing Nothing. Och nu ska vi se var 12 går någonstans. So, you ready for the 12? Absolutely. Song 3. 12 skickar Storbritannien in i diskokulan med Blame It On The Disco och Alcazar. Tänk att de tre stora fick plats i den lille, lille diskokulan. Ja, visst är det fantastiskt. Helt otroligt. Vi säger tack och hej till Storbritannien. Nu ska vi till Estland för att få reda på vem som får 12 och vem som blir torsk på Tallinn. Hello Estonia and Mr. Mart Normet. Good evening Sweden. Thank you for the music. Here come the results of Estonian jury. First point goes to song number 9. 1 poäng till Efter solsken. 2 points, song number 6. 2 poäng till Survivor. 4 points, song number 2. 4 poäng till Songbird. 6 points, song number 8. 6 poäng till Undo. 8 points, song number 7. 8 poäng för To The End och Yohio. 10 points go to entry 10. 10 poäng går till Ace, Busy Doing Nothing. And finally, 12 points from Heart to Heart to song called Bröder. 12 går till en låt på svenska. Det är väldigt ovanligt. Det är Linus Svenning som får den för sin låt Bröder.